Hoho, hi, ha. Hej, jag heter Emil och det här är Emil pratar avsnitt 2. Idag ska jag berätta medan jag står och väntar på att min rabarberpaj ska bli klar. Om när jag var liten och bevittnade när min underbara katt som är död sen 2 år tillbaka ungefär blev befruktad av grannkatten. Som vi kallade för Konrad. Och då är de mamma och pappa till Swiper som fortfarande lever. Och ja, som sagt, befruktningen. Det var en otäck syn för lilla mig, som aldrig hade sett något liknande förut. Nu tar jag ut pajen här. Jag visste inte vad jag skulle göra, så jag bara kollade. Eller nej, nej, jag stod inte, jag såg det hända, sen gick jag därifrån. Okej. Jag såg när det hände, sen gick jag därifrån. Det var inte som att jag stod och kollade under hela akten. Jag öppnade dörren och sen kollade jag på dem. Och Dora kollade in i mina ögon och hon kunde inte röra sig. För vad jag har hört så kan honan inte röra sig när det händer. Jag vet inte hur mycket det stämmer, men jag har hört att kattkillars penis är som en krok, eller att det är som, vet, som en fiskekrok, och så ska man, du vet, det fastnar liksom. Jag vill inte prata om det mer. Men jag är faktiskt glad att det hände, för att Swiper är en väldigt fin och snäll katt. Jag ska släppa in honom. För jag hörde att han hoppade på dörren. Hej, Swiper. Ja. Dora brukade också hoppa på dörren. Jag tror att hon lärde honom. Kommentera i kom där nere om dina katter också kan hoppa på dörren. Och öppna dörren. För där kan Swiper, om inte dörren är låst. För han har ingen nyckel. Nej, du ska inte få någon mat nu. Och Konrad, han smög runt lite. Han smög runt och ja, jag antar att han raggade upp många katter på den tiden. Men jag är ganska säker på att han är död nu. Det var nämligen, jäklar, hur gammal är du nu? Jag tror att du är typ 12. 12 år ungefär. Så Konrad är död. Dora är också död. Innan vi skaffade Dora så hade vi Bertil. Bertil blev 2 år gammal. Och han var så väldigt, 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 väldigt fluffig. Han var en jättefin katt. Min mamma brukar säga att han var för god för livet. Så han blev påkörd och dog. Men innan vi skaffade Bertil så skulle vi egentligen ha skaffat hans syster. Men hon
dog innan vi fick ta hem henne. För hon ramlade och bröt nacken. Så det var synd. Nu är det dags för mig att lägga på. Oj, boom. Jag ska ta lite aluminiumfolie. Och så ska jag lägga det. Sånt här ljud vet jag att katter inte gillar. Och nu blir han rädd. Nu springer han iväg. Jag hör det. Det lägger jag ovanpå pajen. Och kanske en skärbräda av trä. Så. Nu får den stå där och svalna lite. Jag tänker äta den ikväll efter kvällsmaten. Har du något att säga? Nej, du pratar, men direkt när jag kommer fram till dig blir det tyst. Det var allt för detta avsnitt av Emil pratar. Vi syns nästa torsdag klockan 6. Stay tuned, boys!